Nu fick jag en språngmarsch här för Bert ropa till när han har fisk på. På nedersträckan här. Han tog det mindre fisk, men... Är den runt sten där eller? Va? Är den runt sten? Ja, det är det här vi har väntat på. Vi ser vad som händer när han får spänt på grejerna här. Han stod ju precis bakom stenen där, verkar det som. Ja, nu är gubbarna i sitt esse. Det är härligt när det väl händer. Ska vi se när han får press på sig vad som händer. Han har ju stått där i strömlä bakom stenen. Här tar vi 16 fotar ner, så nu sticker han ju. Pinne som är längre bort där Danne går nu, och man vill ju inte ha runt den där precis. Va? Sen på. Ska packa upp honom. Danne kommer snart där, så han kan vara bistå där. Du är alldeles inte fötter här, vet du. Du kommer ner här Danne, så... Jag har vatten här nu, vet du. Jag har skallen innan för det. Är det fint att stanna där, vet du? Han gör säkert en repa till snart. Ja. Jag vet inte vart du går på här. Han skrek så jag hörde det med en gång, vet du. Jajamän. Du säger till Christian, kommer Christian springa dig. Vad är det, har du fisk på? Den har bänt av fisk på sig. Jag tänkte du hörs aldrig upp. Ja, han spänner bra det, så att han sticker nog iväg en gång till. Ja, det är bra att du spänner upp han. Jag också ro och bistig där. Nu sticker han igen där, ja. Ja, det lägger jag. Det är så vi ska vara. Ja, nu är stenen i den. Ja, han är utanför. Kan ni? Ja, mycket längre ut. Ja, då står det. Du får nog in han där igen. Det är bara bra, så blir han trött. Han står i stenen här. Nej. Han är ovanför, va? Ja, han är nedanför. Men du borde ta den ner igen, Bernt. Du får ta den ner hit igen, vet du. För att klara stenen där. Du kan inte rycka bredvid där. Då blir det lika bra att gå ner här och så ha spöt över stenen. Ja, utanför stenen. Spänn upp han där lite nu så att du inte fastnar där. Du får veva där ner där, vet du. Ja. Det är ganska tungt.
sticker han igen här. Det var han, ja. Men upp med spjut ovanför stenen där, Bernt, så att... Tror du får ta den här nere någonstans, vet du? Nej, kommer du dit? Jag försöker vi ta han här nere istället. Jag tror det, för han lägger sig på sidan bara där. Det är borta igen. Det är bra fisk. Den är större än vad vi tror. Det är fantastiskt mycket lina här nu ute. Det är fantastiskt lina. Det är borta. Det är 100 meter där nere. 100 meter, ni är redan i varvet. Han är uppe vid yta långt där nere. Som en stor sjö här nere, så att det är bra utrymme att drilla en fisk. Det gäller ju att närma sig den också här. Bernt är lite tågen här nu, så att... Följ du med här, Ben? För den pinnen där också. Ja, ja, okej. Okay. Den kommer nog där, men... Och Danny är ju där nere, så... Ja, ska se, jag kan trycka. Så han kommer förbi pinnen där. Ja, precis. Vevar du där in bara, han följer nog med där, så... Ja, lite dramatik så här på... Sluthampen. Den kommer fint här, tror jag. Ja, kolla pinnen där nu, Danny. Ja. Han kommer till dig här nu. Ja, nu ser vi honom uppgärde. Det är inte långt kvar med fluglinjen där. Nu kommer han där. Nu ser jag fel han på. Fajten vårar, ju längre utfrågan den blir, så blir det ju trött både för fiskar och fiskar. Så nu är han framför stenen. Danny kan tajla den här. Och vi hoppas att det går vägen nu då. När laxen borde vara ordentligt trött. Då får Bernt med den här, och Danny kommer här nu. Tror du han gör en repa till, eller? Mycket möjligt. Det är inte omöjligt, nej, men han verkar väl seg nu. Ja, precis. Men han verkar seg nu, det sista. Han står ju på där nu, Bernt. Han gissar till slut inuti. Då spänner Bernt upp spur. Här kommer fisken. Vi får se hur det här går. Det brukar gå. Danny är rutinerad, så att han vet vad han gör. Grattis, Bernt! Oh, vad gott, Bernt. Vilken fisk så grann. Och en god fight fick du där med den också. Oj. Det var en vacker fisk. Du får hålla den här lite sedan när du orkar med det, men du är trött nu. Den sten här bara. Åh, vilken fight. Ja, det var en lycklig utgång på det här, Bernt. Ja, det var det. Det var väl tur att du fick den på just detta stället där den kan rusa iväg ner det. Ja, det var det. Tackar. Han stack iväg 100 meter där. Ja. Oj, det ser ju bara kul. Ja, det gick vägen, Danne. Gång eller något? Det är klart man vill ha för sin fisk också nu.